Hallå, hallå! Lekunus här. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani. Eller online på Lekani som den numera heter. Om ni minns det. Eller om ni såg det. För ett antal avsnitt sedan så byggde jag den här. En gigantisk skyskrapa inspirerad av Turning Torso i Malmö. Och... Ja, jag är ganska nöjd. Jag är ganska nöjd. Och uppenbarligen så tyckte ni att det var suveränt också. För den videoserien fick mer visningar och tittartid än vad jag brukar få helt enkelt. Den här skyskrapan, den går från lager 76 till lager... 226. Så det blir... Åh jävlar, 226. Det är 150 block. Right? Exakt 150 block, vad snyggt. Ja. Undrar om inte typ Turning Torso är i den höjden. Jag måste kolla. Okej, Turning Torso är 191 meter hög. Så 40 meter högre än den här helt enkelt. Vilket är... Ja, men jag trodde att den här var betydligt mindre än riktiga Turning Torso. Men vad coolt. Då var den större än vad jag trodde. Men jag tänkte att... Jag överdimensionerade lite när jag samlade resurser till den här. Så jag tänkte att vi sticker bort till X-Mines. Så basically heat. Och ja. Jag överdimensionerade lite så... Allt det här fram dit är material som jag samlade för att bygga skyskrapan men som jag aldrig använde. Så jag ska få lite mer glas här. Och jag tänkte att vi kunde använda det och samla betydligt mycket mer för att bygga en 1-1 skala av Karlatornet som är Sveriges nya högsta byggnad. Den ligger i Göteborg, min kära hemstad. Och man ser den vart man än är. Alltså, jag bor ändå ganska långt ifrån centrum. Och när jag åker in till skolan så var den syns. Jävlar vad den syns. Så det hade varit kul att bygga om den i Minecraft. Och den har ganska cool geometri så jag skulle vilja utmana mig själv med att bygga lite. Och så tänkte jag att den är 246 meter tror jag. Och hade jag byggt den här i Minecraft innan Caves and Cliffs uppdateringen, då hade jag behövt gräva ett sånt här hål och bygga den i det. För den är för hög för att nå, eller den skulle ha liksom capats i förra byggränsen. Men tack vare att de nu har lagt till 64 block uppåt. Så kan vi, om vi börjar på 70 block. Säg, nu är vi på 66. Om vi skulle börja på 70 block här. Och bygga den. Så hade den nått till 315 upp. Eller 316 I guess, om den är 246 meter hög. Och det är bara fyra block kvar till att man inte kan bygga högre. Nu, med den nya utökningen. Så det är alltså en jävligt hög byggnad. Jag kan visa er här. För jag byggde den på single player med bara... Jag ville se hur stor den skulle vara. Så jag byggde den med World Edit. Det vill säga jag bara kopierade in jättestora väggar. Så här skulle den se ut om man byggde den på Lekani. Nu är inte detaljerna med här. Egentligen ska den ju skruva sig i mitten. Så att de här sidorna hamnar där och på andra sidan. Och sen ska det vara liksom fyra stycken fenor i toppen typ. Men den är så jävla hög. Alltså bara att flyga upp till toppen i Creative tar liksom så här irriterande lång tid. Och
kolla ner liksom, kolla vad, alltså, vad, världen runt den ser ut som en liten fläck under sig. För att, alltså vanligtvis så kan man ser ju knappt där världen slutar rendera för att den är så långt bort. Men här ser det ut som bara liksom en fläck av mark under den här. Och jag skulle hoppa ner. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sekunder. Den, ja. Så, alltså, den här borde vara ungefär rätt skala. Den är lika hög. Jag hade hittat bredden för den. Men jag läste att betongfundamentet som den står på ska vara ett visst antal kvadratmeter. Och när jag drog roten ur det så blev det 33 meter. Och den här är 33 meter. Och det är 4 stycken fönster som går upp på varje så här. Och sen går den in lite och så är det 4 fönster till. Så den här borde vara ganska skalenlig. Men då återstår jag att bygga den här i survival. Och jag har behövt ta reda på att om vi kollar på analyze area. Så den här modellen som inte har någon skruv eller detaljer eller våningar. Det är liksom helt tomt inuti. Den har 21,000 block concrete och 8,000 block glas. Vilket är 15 kylkerboxar med concrete och 5 kylkerboxar med glas. Och sen 5 kylkerboxar med sten också. Så det är ganska mycket material. Och om vi hoppar in på Lekani igen så kommer vi behöva samla till den här, allt detta materialet, right? Men då är det så käckt att det har jag redan gjort. Det är lite som en sån här laga mat. Program liksom. By the way, kolla in laga mat med Karl. Riktig banger. Så jag har samlat in 5 stycken kylkerboxar med sand och 5 stycken kylkerboxar med gravel. Så om vi gör de här till concrete så borde det bli 10 kylkerboxar concrete. Och sen hade vi ju det här som är 1, 2, 3, 4 ungefär 4 till, så då har vi 14 kylkerboxar med concrete. Och 1, 2, 3, 4 och jag håller på att smälta en femte med glas. Och sten har vi ju basically oändligt från bara att man har haft projekt som X-Mines till exempel. Så det ska inte vara ett problem att få tag i. Sist, om du minns det, använder vi den här grejen för att få tag i vår vi satte basically, ja nu kan jag inte visa för jag har inga concrete powder, men vi satte concrete powder här och minade det och så var det en AFK maskin. Men jag tänker att det är lite roligare om vi kan få en seriös maskin som är lite mer skalbar och inte tar sån lång tid. Alltså att stå AFK i den här och mina ett block i taget, det tog fan jävligt lång tid. Så jag tänkte att vi kunde försöka göra en pistonmaskin som sätter ut allting i en stor klump. Helt enkelt. Och det är väl kanske vad detta avsnittet kommer gå ut på. Eller liksom förutom det som har varit nu. Jag tror att ett ganska käckt ställe att ha det på är vid träfarmen. För där har vi också en... Det är som ett litet farmområde. Inte lika etablerat som X-Mines. Men som innehåller några bra farmer att spendera tid vid. Till exempel den här kaktus XP-farmen. Som bara står och käkar kaktus. För om man står AFK här. Eller till exempel gräver concrete. Så kan den här vara på under tiden. Och det är suveränt. För då kan vi få massa XP på köpet. Kanske att man kan bygga den här. Bredvid träfarmen. 13, 14, 15, 16, 17, 18 innan träden börjar. Så det här kommer att få plats. Pisten ska ju putta 12 block, right? Så om vi sätter ut 12 pistons här. Och så en piston där. Så kommer det här kunna putta ut väldigt många pistons. Eller väldigt många block. Och sen vill vi sätta pistons här. Så
så att vi kan putta uppåt också, right? Det kommer nog inte gå att ha den där, men där. Undrar, om jag har en, två, ja, nu blir ju det exakt hållet, nice. Så kommer den kunna putta en gång till, eller hur? Ja, yeah. Men om jag nu hade satt en, ja, det är ju värdelöst att försöka när det är en sån här, men om, jävlar, det var ingen yxa. Nu hade det inte gått att sätta en till här. Exakt, perfekt. Så. När grejerna kommer bort hit så ska någonting triggas. Jag tror vi tar bort den här och sätter den ett block högre upp. Men här. Hur får vi den att triggra när den kommer dit? Kan vi använda en observer för det? Jag är inte säker på det faktiskt. För den kommer ge ett avslag när dirt eller concrete blocket kommer dit och sen ett avslag när pistonen rör sig upp dit. Och då kommer den bara fastna i en loop. Så jag tror att ett bättre sätt att göra detta på det är att ta en redstone repeater, sätta där och ett redstone block eller bara någonting för att just det. Det där kommer inte funka. Jag tänker typ om den går in i en zero tick grej. Har vi inga? Jo, här har vi lite pistons. Så vad händer om den där får en output? Kan den få en output så? Ja. Jag tänker att vi gör den här i sten också. Allt som faktiskt är funktionellt så ser det inte så jättefult ut. Okej, så hur ser det ut när det kommer en sten dit? Exakt! Exakt! Är ni med? Är ni med? Wow, det där gick perfekt. Då ska vi göra en 12x12 pistonvägg här. Så jag tänker att vad man gör är att varannan sätter man sådana här på. Vilket gör att de här blir quasi-connectade och de som är över blir direkt-connectade till redstone på den här. Så nu borde det vara så att om jag triggerar det här så fälls alla ut. Nice. Då kan vi bara scaffolda upp här med lite sten. Och bygga upp detta. Okej. Okay. Så nu har vi en 12x12 pistongrej och den kommer ju kunna göra en kub med 12, sidan 12 av grejer. Och det är ganska mycket faktiskt. Man tänker ju kanske att det är inte så mycket. Det är bara 12x12x12. Men 12x12x12 råkar vara exakt samma som 64x27. Vilket är vad en shulkerbox kan hålla. Så för varje gång man kör den här så kommer man kunna få en shulkerbox med items. Right. Sen ska vi här kunna detektera en input också. Och det tänker jag att vi gör på samma sätt som vi just har lärt oss funkar. Bara en zero tick. Kolla. Den kan tydligen inte göra hur snabbt som helst. Det är kanske ett problem. Det sista vi ska göra här nere är att ha liksom en vattendepå. I guess.
Hur gör vi det? Alltså den, vi vill ju helst inte att den ska kladda ner något redstone. De här vill vi ju förstås också byta till sten i så fall. Vi kan göra så här. Att vi sätter en redstone-fackla där under. Och bara redstone dit. Så typ. Okej, okay, då behöver vi ha en vattenkälla lite. Nej men hallå. Vad säger du? Pointed dripstone, det kan man köpa. Tack så mycket, men det vill jag inte ha just nu. Du får vandra vidare. Ha det gött. Tillbaka till detta då. Om vi sätter vattenkällan här istället. Och bara har den ner så. Så. Så jag står här och bara håller inne. Nu var det något som dog ändå. Inte den här. Utan den här. Okej. Okay, så den kan dö på heltiden då. Det vill vi undvika. Genom att göra en sån kanske? Vad händer om jag har den så här? Jag skulle gissa att den här bara åker upp och så sen är den låst. Ja. Det här ser ju faktiskt ut att funka. Den är inte jättesnabb. Så då kan vi ta bort allt sten härifrån. För det vill vi inte ha. Och då kan vi egentligen direkt börja sätta ut. Eller vill vi ha en dropper här också som ger oss grejerna. Så att vi kan sätta ut mer än ett inventory. Det är typ rimligt. Så vi tar en dropper. Har vi någon dropper? Jajamän. Så jag har. Vi sätter en 64 stack där och så lägger vi undan den. Så ska vi se här. Jag har fortfarande 21. Damn! Jag är så jävla smart! Ja, då får jag gå och hämta lite hoppers och mina shulkerboxes. Så jag kan ju lämna av all redstone då, så att jag får plats med lite grejer. All right. Så nu har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken fyllda med white concrete. Och även allt i de här har jag fyllt med white concrete också. Så vi sätter ut de här 7 här. Det borde varit allt, right? Nej, vi har en till. Och en till. Wait. Ah, de är tomma. Men okej, de kan ju lika gärna sitta där. Vi har i alla fall väldigt mycket. Det är ingen som ser ett problem här, eller? De här kommer inte kunna sitta här. Så mycket kan jag ju lova. Oj, oj, oj. Vad klantigt. Där kommer ju blocket vara. Så vad vi får göra. Leda om den här. Hit typ. Jag står ju också i vägen här. Och det betyder att den här också är lite i vägen. Okej, vi får göra den här väldigt slim helt enkelt. Så. Och så får den gå ner hit. Okej, det där borde funka. Och så får jag stå här. Eller här snarare. Faktiskt. Okej, det här borde funka. Oh, ja. Jag är dum i huvudet. Jag har inget sätt att triggra de här på. De övre är helt omöjliga att köra. Det är det som har hänt.
Okej, så där ska vi göra basically samma sak som jag har gjort tidigare några gånger nu. Så där. Det är inte helt unisont för 5 öre. Men 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Du ska inte springa upp min grej. Tack så mycket. Ja, den kommer nå ner hela vägen också. Så det där är jättebra. Så om jag nu bara triggrar den lite snabbt. Genom att till exempel ta bort ett block här uppe. Så borde alla pistons putta ut. Nice. Ja, det där var ett litet slarvigt problem kan man tycka. Jag tycker i alla fall det. Okej, frågan är hur det kommer funka nu då. Innan jag bygger vidare på den här. Så kommer jag på att, eller innan jag sätter vidare på den här så kommer jag på att vi borde ha ett stopp så att den slutar ge mig saker när den är här borta och inte kan sätta spel. Så att, och det är ganska lätt att göra. Jag behöver bara att den här tas bort. För om den tas bort, då kommer inte den här kunna ge en signal dit. Så vi ska basically ha en piston där. Som alltid är triggrad. Såvida inte den här är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. När den är här så måste den sluta vara triggrad. Så basically, så länge det inte är ett block här så kommer jag kunna få en signal här. Då kommer jag kunna sätta concrete power här. Oop, allting funkar. Right. Åh nej, de når jag inte ens. Men om det skulle komma ett concrete block hit, vilket det kommer göra, då om jag försöker sätta en concrete powder här så får jag inte en till. Right. Så länge jag bara har en i inventoriet så kommer det här vara helt failsafe. Svinvisigt litet ställe man har här. Okej, okay. Så nu är den klar, den första kuben. Så ja, det var bara att mina. Oh, just det. Tar detta lång tid? Jag har haste 2. Åh nej, det tar lång tid. Brr, det kommer ta, jag trodde man kunde instamina det här när man hade haste 2. Kuken. Ja. Fy fan. Det är bara att bita i det sura äpplet alltså. Hade ju varit jävligt nice om man hade en TNT chamber till den här. Men. Nej, så fancy är jag inte. Nope. Not doing that again, alltså. Jävlar vad dumt att man inte kunde instamina det. Så jag tänker nog istället. Det var jättekul att bygga den här. Och det var en lustig maskin. Men fakten. Jag går tillbaka till det gamla sättet helt enkelt. Det kan man göra om man vill. Och så får vi bara samla ihop de här concreten och så får vi se hur det blir. Jag kan ju säga det också att jag tänkte att jag skulle livestreama hela bygget av skyskrapan. Inte i en go, det tror inte att jag kommer klara. Men liksom, så jag ska försöka bygga hela den på livestream. Så ni kan ju tuna in i dagarna framöver om ni vill kika på det. Så
hörs vi på den streamen. Men ja, vi har byggt den här. Den var värdelös. Men så blir det ibland. Jag säger så här. Prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då!